Vad ska man som vanlig svensk tänka som inte har en livvakt om det kommer en galning och attackerar dig? Ja, det är klart, kan man springa så är det bra. Är det nummer ett? Ja, Spring men det är därifrån. nummer ett, va? Men det förutsätter att du springer snabbt. Sluta. Men det Då finns vill ju du... tekniker som du kan försvara med också. Ja. Blockar jag? Kliver jag? Nej, jag ska vara snäll. Ja. Men ta Okej. ditt lilla huvud här och så kan du klappa på låret om det gör ont. Ja, okej. På mitt lår eller? Ja, eller Nej, ditt. på mitt lår. Ja. Ja, nu vet jag att det var det. Det är ett sätt. Kan jag slappna av nu egentligen? Ja, det tycker jag borde inte gå. Nu kommer en dam med grått hår här. Kan jag backa bakom dig då? Jag kan det behöver du inte göra. Varsågod. Tackar. Precis. Hon var ju väldigt vänlig. Ja.